borta så finns det andra fönster. Här har vi ett fönster som hanterar historik. Alltså vad jag har gjort under tid här i programmet. Jag kan till exempel gå tillbaka här och få då tillbaka min trollspösmarkering. Jag kan gå tillbaka ännu längre och se hur bilden såg ut allt eftersom här. Beskärningen har vi där till exempel. Den sparar inte hur långt tillbaka som helst, men den sparar en bit. Därför är det viktigt att spara. Det är viktigt också att spara bilden allt eftersom. Om det blir problem. Man gör så här, man sparar här uppe. Arkiv. Spara. Man döper sin bild till någonting här. Och jag vill spara den här i min dator. Man kan publicera på Facebook och Picasso och massa andra grejer här. Men jag vill spara den på min dator. Här kan jag också välja kvalitet på den. Eller vad jag ska ha för filformat. Här har du kvaliteten på den. 80% och så vidare. Jag vill spara den i 100. JPG är ju ett packningsformat. Och så finns det lite andra grejer här sen. Här nere så finns det en som heter Pixlr Document med Layer. Och den ska jag visa lite varför man behöver spara med lager. Jag avbryter här. Här ovanför historiken så finns det ett fönster som kallas för lager. Vi står nu i det som kallas för bakgrund. Det är alltså det som är längst bak. Och bakom detta så kan jag inte lägga någonting. Utan det här är liksom min fond som jag har på allting. Däremot så kan jag lägga på ett nytt lager på den här bilden. Får jag ett nytt lager här. Det döpte sig till lager 4. Då kan jag göra så här. Att jag tar ett markeringsverktyg. Sen så gör jag en ruta så. Den här rutan vill jag fylla med en speciell färg. Jag vill fylla den med blå färg. Det tycker jag är käckt just för tillfället. Fyller den. Ommarkerar den. Så. Då har jag alltså en ruta här. Den här rutan ligger alltså inte på samma ställe som min bakgrund gör. Och det fördelen med detta är att jag kan till exempel flytta den här rutan som jag vill i det här lagret. Jag kan också avmarkera lagret här och så försvinner den och får tillbaka den. Det här är ungefär som att lägga på en film ovanpå en bild och sen så måla på filmen för att man inte ska göra fel. Jag kan göra hur många lager som helst i princip. Jag kan göra en ny här. Gör en ruta till. Så. Den vill jag ha i den checka färgen jag använde förut. Fyller den också. Och markerar. Och nu kan jag ta bort den här. Jag kan ta bort min blåa. Jag kan ta bort båda två. Jag kan också byta plats på de här lagren nu. För nu vill jag ha den blåa över den andra här, va? Då byter jag plats på de här lagren. Och då byter de plats. Så med hjälp av lager så får jag en mycket större rörelsefrihet. Och jag kan ändra mycket saker. För nu kan jag gå in här. Och jag vill flytta den här rutan lite grann. Markera det lagret. Och vill ha den i nederkant här istället. Det tycker jag ser lite bättre ut. Och den blåa vill jag flytta upp lite så. Så där. Lagren kan flytta sinsemellan. Jag kan däremot inte lägga någonting bakom bakgrunden. Som det ser ut. Då ska vi se. Jag vill spara den här bilden med mina lager för att jag vill fortsätta på den här nästa lektion. Jag är inte riktigt färdig med den så jag vill ha kvar mina lager. Vi gör så här. Arkiv. Spara. Den heter fortfarande test. Jag sparar den på min dator. Jag vill ha den. Det spelar inte så stor just nu. Men jag går ner här. Pixlr Document med lager. Tycker okej. Okay. Så kommer jag få upp vart jag vill spara den. Jag lägger den direkt på skrivbordet här. Sådär. Så kan jag ta bort den här. Om jag nu öppnar den här på mitt skrivbord. Där har jag den. Test. Öppna. Får jag upp bilden igen. Och kvar har jag då alltså lagren. Och kan fortsätta att arbeta med min bild. Precis där jag slutade sist.